Alltså jag kan inte komma ifrån att det har väldigt stor betydelse. Att chefen måste vara involverad och vara på plats och hela tiden motivera, coacha och så vidare. Men inte lösa problemen, utan att mera finnas där till hands, lyssna och säga ja, men kan jag hjälpa till med någonting? Så man ställer frågor och så kan det vara så att man tar med sig ett och annat problem till ledningen, men syftet är ju inte att delegera uppåt, utan det ska lösa så mycket som möjligt på plats. Jag var väldigt tolerant mot ledare som jag kände, för du ser ganska snabbt, vill man inte. Och om man inte vill, så måste man ändå ställa frågan, vi kan hjälpa dig. Och alltid min första fråga var att säga, vad kan jag göra för att stötta dig i det här jobbet? För att jag har ju själv känt att en viss osäkerhet när jag ställde mig framför medarbetare i början på min resa, att jag egentligen inte riktigt förstår. Och det är ingen lätt uppgift för en chef att komma och inte kunna känna att man är tillräckligt kompetent egentligen för att leda sina medarbetare. Så att jag har förståelse för det. Men om man trots det här stödet och erbjudanden om hjälp och så vidare absolut inte ville vara med, så bytte jag ut chefer.